Kajsa-Stina har redan hunnit hit. Välkommen. Tack ska du ha. Nytt album. Ja. Vad skiljer det här från tidigare album? Egentligen inte så mycket. Jag har ju det underbara unika samarbetet med Peter Kvint. Jag måste bara få inflika en aktuellt med ett eget album som är helt fantastiskt. Jag anmodar alla att gå in och lyssna på det på nätet eller få tag på det. Ah. För det är nu att han är här. Men han har producerat det förra och han producerar det här som är på gång nu. Mm. Som borde ha varit släppt för länge sedan. Det är så där, ibland kommer livet emellan. Ibland kommer livet emellan. Vad var det som hände i livet nu? Det har varit mycket. Jag har varit turnerat väldigt mycket faktiskt. Mm. Och sådär. Men nu har jag haft möjlighet att kunna sätta mig ner och dra samman alla tåtar till en platta som släpps nästa år. Mm. Men när man drar samman alla tåtar, och hållit på länge som du har gjort, hur tänker du så att säga? Är det väldigt press på dig själv? Jag tycker kanske mindre press med åren. Eller jag vet det i fasen förresten. Nej, men jag, framförallt så tycker jag väldigt roligt nu. Mm. Och jag tror att det är på något sätt en god källa. Har det alltid varit roligt? Inte alltid. När har det inte De första 15-20 åren var rätt mycket en kamp. Med mycket scenskräck och sånt där som var jättejobbigt. Men det har kommit över idag faktiskt. Så att nu är det mest roligt hela tiden. Men hur kom du över det här med scenskräck då? För att det finns en del som lever hela livet med att tvinga sig själva hela tiden. Ja, men alltså, jag har dealat med mycket knutar i mitt privata jag. Och på något sätt har jag också liksom i förlängningen hjälpt artistsidan av mig. Sen är det lite grann som en fobi och allting. Det gäller att utsätta sig för det. Så jag har varit ute och lirat väldigt mycket. Och vanan har på något sätt gjort mig trygg. Att stå på scenen kan ju vara väldigt utlämnande. Och, ja. Känner du själv att du är utlämnande i din musik, i texterna? Både och. Jag är väl personlig, men kanske inte så mycket privat alla gånger. Det är lite 50-50, men jag försöker nog hålla en... Så att jag själv kan lyssna på låten utan att bli alltför rosa om kinderna. Liksom. Nej, men att det finns någon att man tangerar universella ämnen som man själv brinner för. Mm. Ja. Du har sjungit två låtar här nu på morgonen och den första var Om det är du. Och det är då, du tänker dig att den är till din dotter, om du nu hade någon dotter, vilket du inte har. Hur tänkte du hur tänker du kring den? Nej, men alltså, idag har jag väl kommit över det värsta, men det är klart att det har varit sorgsamt i perioder under livet att man inte har barn. Det kan bli ett utanförskap. Man kan vara den där liksom elefanten i rummet lite grann på något sätt. Alla andra har barn och pratar gärna om barn, allra helst under småbarnsåren och sånt där. Och man finner liksom ingen naturlig ingång där. Så. Men då så har jag förlikat med det naturligtvis. Det finns många sätt att ge liv på. Man kan göra musik, skriva texter, låtar, ha djur kan man också. Du säger att du har förlikat dig med det. Och då någonstans sa ni att du har ändå velat ha barn. Ja, det har jag. Jag hade ett 10 år långt förhållande där vi seriöst verkligen försökte gå in för barn och familj. Liksom ett liv tillsammans. Mm. Hela linjen liksom. Men det gick inte. Jag kan inte få barn helt enkelt. Och så är det. Finns det en sorg i det? Absolut. I perioder har det varit väldigt sorgsamt. Mm. Och det kan vara jobbigt ibland att se på tv till exempel om det handlar mycket om så här moderskap och födslar och liksom hela det här, den där biten som man går miste om. Men som sagt, som med allt annat, det gäller att försöka göra något bra av det. Alltså, jag har flera kompisar som inte har barn, tjejkompisar. Mm. Och det handlar om att man inte kan få barn. Det handlar om att de vill få barn. Och sen har jag killkompisar som är tillsammans som inte heller då förklarar själv riktigt kan få barn om det inte blandar in andra så. Men de säger till mig, mina tjejkompisar, att när man säger att man inte har barn så är det alltid så att folk tittar på en och väntar på att man ska förklara någonting. Ja. Känner du lika på samma sätt? Jag känner att jag blir väldigt så här, ja. Nej, jag känner igen det, absolut. Det är märkligt, men så är det. Är det jobbigt? Jag försöker ta det lite... Vad ska man säga? Lite irriterande kanske någonstans. Mm. Varför just... Har man inte kommit längre liksom? Så. Men Det är en väldigt fin text i den här. Tack.
tycker jag. Och vad tänker du kring själva texten? Vad ska vi ta till oss? Men alltså, jag tänker lite grann på det här med lojalitet. Jag tycker det är väldigt vackert. Det är liksom besläktat med allt det här med förtroende. Att man kan ha förtroende för varandra och lita på en annan människa överhuvudtaget. Och veta att den människan ställer upp för mig och jag ställer upp för honom henne om det skulle bli jobbigt. Jag har också tänkt på just det där som du var inne på. Den dotter jag aldrig fick. Liksom, vad skulle jag göra för henne? Det finns mycket där ute jag skulle bespara henne. Bland annat det som MeToo tangerar. Det finns nätmobbing, det finns så mycket alltså, jobbiga grejer. Lojalitet är viktigt. Är du omgärdad av människor som du känner lojalitet mot och som du känner stor lojalitet mot dig? Ja, en liten krets. Jag är inte så där väldigt social människa, så att jag är ganska... Men ändå de människor som kommer mig nära, de kan jag gå i döden för. Absolut. Och vice versa, känns det så. Du sa att det skiljer på det här med att vara privat och personlig. Vad går själva skiljelinjen? För att jag funderar på det, för jag säger det ibland också. Att jag är nog ganska privat av mig, men skiljer på det här med privat och personlig. Vad lägger du i det? Det är väl liksom, man behöver ju inte blotta hela, riva upp bröstkorgen fullständigt och liksom lägga det blodiga hjärtat på bordet. Även om det i och för sig är rätt vackert i sig. Men spara någonting, om inte annat för en själv. Liksom, att man inte, att det finns någonting kvar. Jag tror att det är rätt viktigt för att orka. Liksom. Så kan man vara i olika skeden av livet också. Men när du berättar här om barnlöshet till exempel, kanske hade varit fruktansvärt att prata om för 15 år sedan. Ja, det är sant. Liksom ändå... Livet går vidare någonstans. Ja, det gör ju det. Ja. Ja, fantastiskt att få ha det här. Vad händer nu härnäst? Får man se dig spela? Hör dig spela någonstans? Ja, faktiskt i afton här så ska Peter Nilsbo och Backa Hans och jag spela i Kungliga kyrka. Ja. Så vi susar iväg direkt till konsert. Sen ska vi ut på en lång julturné med början 27 november i Visby domkyrka. Fantastiskt. Visby domkyrka. Mm. Där är jag döpt. Tänk på det. Ser du det? Ja, tänk det på det när du, på. Oj, när du oj, oj. Sjunger där. Det blir extra starkt. Ja. Tack snälla för att du var med den här morgonen. Jag tyckte det blev väldigt personligt i varje fall. Ja, det blev det. Ja. Det du ser. Det går inte att komma undan.